Kalla mig där borta nu eller? Filmar du eller? Jag filmar. Filma mig. Kan du hjälpa mig lite? Vänta. Nej, aj, aj. Ja, det gick inte så jag skjuta sönder staket. Kan du hjälpa mig? Försiktigt. Ja, det var fel staket. Väg. Försiktigt. Försiktigt, ja. Krocken med försiktigt. Okej. Missade mig! Missade mig! Det var typ en grej kvar att ta sönder. Det är det sista man. Ja. Oh my god! Tack för hjälpen. Ja. Är det tacken eller? Ja. Aj, aj, aj. Jaha, jag vet vad han är, fienden. Han är där. Kan du relatera? Vid mig. Alex, hjälp mig! Spräng honom! Jag kan inte! Du, det är två pansarvagnar! Det kom... Det ser så himla roligt ut. Han är inne i garaget och väntar där inne. Jag körde in... Alex! Jag körde in i mobilsikten jämte honom. Jag fattar inte varför det skiljer mellan olika program. Olika. Inte jag heller, men det är bara bra. Oh, jävlar! Ja, kolla här då. Kolla här. Du lever oss. Kolla nu, kolla nu. Kolla nu då. Nej, flytta på dig! Flytta på dig! Fastnade vid dem. Åh, herregud.